till denna speciella kväll som vi Malmö 78 sällskap håller här på Brogatan i det här fina inre rummet. Och ikväll har vi en speciell artist, en skivaktuell artist från Skottland, John Miller. Och Malmös eminenta Original Five som pick-up band. Jag kommer att spela ett set här och sen så är det stenkakor fram till klockan 2. Tack för det. Nice to be here in Malmö, Sweden. Yeah. This is for the Johnny Cash fans. Good day.